Hej och hjärtligt välkomna till dagens seminarium på självaste Världscancerdagen. Det fjärde under den här veckan av seminarier från Fokus patient som handlar om cancer. Petra Eurenius heter jag som kommer att moderera och leda det här samtalet idag. Och jag ser mycket fram emot att alldeles strax presentera våra fyra paneldeltagare. Några praktikaliteter för att inleda. Samtalet tar en timme och vi spelar in det så att ni kan dela med andra som ni tror kan ha glädje och nytta av att lyssna in på samtalet. Vi vill också passa på att tacka våra sponsorer som hjälper oss att kunna genomföra den här veckans seminarium. Och det är GSK, GlaxoSmithKline, läkemedelsföretaget. Det är Roac, ett företag som forskar på vaccin för att förebygga återfall i cancer. Och det är en blogg om mun- och halscancer. Så tack till er och tack alla ni som lyssnar in. Vi har ett tema idag som känns väldigt angeläget på Världscancerdagen. Och det är vad jag som patient, individ, också anhörig till någon som får ett cancerbesked. Vad man själv kan göra för att söka information och vara delaktig på det sätt som de flesta vill idag som patient. Så vi kommer att prata om ny forskning och alla de nya behandlingsmöjligheter som finns utifrån det. Vad söker man information och hur kan man ställa rätt frågor till hälso- och sjukvården? Vad gör också hälso- och sjukvården och vilken roll har de patientorganisationer och andra som finns tillgängliga för att bidra med information? Frågeställningen är lite kring de forskningsmöjligheter som finns och kliniska studier. Och jag tänkte nu be att få presentera de personer som är med oss i samtalet. Hans Hägglund står här live i studion. Hans, du är varmt välkommen och du är nationell cancersamordnare. Du arbetar på SKR och du jobbar med Nollvision Cancer, ett av de initiativ som har tagit saker framåt i god takt. Du ska få berätta lite mer om det strax. Och du jobbar också med RCC, Regionala Cancercentrum, i samverkan nationellt. Vi har också med oss Pernilla Günther, initiativtagare till Fokus patient, som tillsammans med ett antal personer och jag själv för ett antal år sedan tänkte att oavsett cancerdiagnos eller oavsett sjukdom överhuvudtaget, och för den som helt enkelt är intresserad av en bättre hälso- och sjukvård och hälsa, så behövdes en mötesplats, ett forum, en paraplyorganisation. Och vi har haft ett antal seminarier, live och digitala, genom åren. Och hoppas fortsätta med det. Så titta gärna in på Fokus patient om ni är intresserade av den verksamhet som vi driver, de frågor vi driver. Det är öppet och fritt och öppet för alla. Med oss digitalt idag har vi också Anna Linnér. Anna är medicinsk direktör på GSK. Och GSK är ett av de många läkemedelsföretag som satsar stort på forskning och utveckling inom ett antal sjukdomsområden, inklusive cancer. Och där kliniska prövningar i Sverige har blivit allt mer viktigt och något som Anna ska berätta mer om varför det är viktigt. För ett forskande bolag, för hälso- och sjukvårdens ökade kunskap och för enskilda individer, patienter, i att få tillgång till nya läkemedel. Vi har också Elham Hedayati som arbetar på Karolinska sjukhuset och du är samordnare för kliniska studier för något som heter KTA, Karolinska Trial Alliance. Du är onkolog och forskare. Och vi har Alexandra Andersson. Alexandra jobbar på nätverket mot gynekologisk cancer, en av de patientorganisationer som aktivt arbetar för att förbättra situationen för den som drabbas och anhöriga, och specifikt också vad gäller att lösa detta med tillgång till senaste informationen. Så jag tänker att vi därmed så kickar igång ordentligt. Vi tar lite varvet runt så till alla fyra som kommer att delta i samtalet idag. Hans, du kan få börja som står här i rummet. Vad tänker du utifrån frågeställningarna? Vad kan jag själv göra som patient, kanske anhörig till någon, för att få information? Vad tänker du att helt kort du vill att vi gärna hinner prata om under den här timmen? Ja, helt kort så tänker jag att det är viktigt att vi försöker identifiera det som finns idag, men också tänka framåt. Hur kan vi
förbättra möjligheten att få information, utbyta information och så vidare. För här finns det en förbättringspotential som jag ser. Bra, det tror jag vi kommer att beröra. Elham, vad säger du? Vad vill du gärna att vi hinner med den här timmen? Jag tror att det är viktigt att patienten också förstår att de har rätten att fråga efter diverse olika kliniska studier. Så ta initiativet och fråga din behandlande läkare. Finns det någon studie för mig som i Sverige som skulle passa? Tack. Fråga och ta initiativ. Vara aktiv. Mm. Alexandra Andersson, Nätverket mot gynekologisk cancer. Vad vill du gärna att vi hinner belysa den här timmen och diskutera tillsammans? Ja, men det var en bra fråga. Jag har som tagit fram två saker, två jättekorta som jag önskar att vi hinner diskutera. Och det första är väl att det ska finnas kliniska studier att kunna delta i. Vi vet ju att svensk cancerforskning tappar mark, så vi hela tiden måste diskutera hur ska vi vända den här skutan så det finns studier för patienter att delta i. Sen vill jag absolut att vi ska diskutera att det ska vara möjligt som patient att kunna delta i en klinisk studie oavsett var man bor och oavsett var studien är stationerad i landet. Det skulle jag vilja att vi ägnar lite tid åt. Tack för det. Lysande. Anna Linnér, GSK, medicinsk direktör. Ni bedriver klinisk forskning just och grundforskning också för den delen. Vad vill du gärna att vi hinner ta upp? Det är egentligen två saker. Som i min roll som medicinskt ansvarig för ett forskande läkemedelsbolag så tycker jag att det är viktigt att belysa dels värdet av kliniska prövningar i stort men också hur vi kan arbeta för att öka antalet till Sverige. Så det är den ena biten. Men sen förstås otroligt viktigt just med patientens delaktighet. Alltså hur kan vi på bästa sätt säkerställa att patienter får lättillgänglig, korrekt, överskådlig information om vilka studier som pågår i Sverige. Så att det är de två bitarna som jag tror är viktiga att belysa. Tack Anna. Elham, kan inte du utveckla lite utifrån, det här är ett öppet seminarium som vi kommer att dela efteråt, så kunskapsnivån kring vad en klinisk studie är för någonting kanske varierar lite grann. Kan du lätt och kort beskriva vad är kliniska studier och lite vad det bidrar till utifrån det du ser? Mm. Alltså jag skulle vilja säga att kliniska studier, varför görs den? Jo, det görs ju oftast för att man ska undersöka en grupp individer med en viss sjukdom eller om man vill undersöka och testa effekt eller säkerhet hos någon läkemedel eller någon diagnostisk test och produkt eller behandling. Så det är liksom kliniska studier. Och så det behöver inte alltid vara läkemedel helt enkelt. Och vad var din nästa fråga? Nej, jag tänker bara så att alla vet vad kliniska studier är. Någon annan av er får gärna fylla i också. Men så att vi är lite på samma nivå. Vad är klinisk studie? Tar det väldigt basalt och jämfört en traditionell studie eller annan forskning? Nej, men klinisk studie är det hela stora begreppet, en klinisk studie. Men sen så kan man djupdyka och prata om kliniska prövningar. Och då tittar man ju på en viss läkemedel, säkerheten och effekten av läkemedel. Eller en medicinteknisk produkt också faktiskt, nu för tiden. Och då är det oftast en intervention, man gör någonting med en patient. Man ger någon ny behandling eller man tar extra blodprover för att testa behandlingen eller dosen av någon behandling. Så det är när man gör någonting, då blir det klinisk prövning. När man bara tittar i journalen och observerar över tid och inte gör någonting med patienten, då är det en klinisk studie. Mm. Så du som arbetar med detta dagligen, vad ser du som, varför är det viktigt att bedriva kliniska studier och kliniska prövningar? Det är jätteviktigt. Det är viktigt från dels patienterna får möjlighet, nu pratar vi om cancerpatienter, så att cancerpatienter får möjlighet att få ta del av de nya, eventuellt bättre behandlingar. För det vet vi inte, det är därför studien görs. Det kanske är bättre än standardbehandling, kanske inte. Men sen också att vi inom hälso- och sjukvården får erfarenhet
och en fingertoppkänsla av de här nya läkemedlen som kommer. Och cancer blir mer och mer subgrupperat, det vill säga det blir mer och mer heterogent. Och de här nya läkemedlen använder vi inte lika stort, lika brett för alla cancerdiagnoser, eller en stor kohort av cancerdiagnos, men kanske några få antal patienter. Och då får vi hit läkemedelsprövningar, speciellt från industrin, då får vi ju tidigt erfarenhet av det här nya läkemedlet. Så det blir också mycket, mycket lättare att implementera den i klinisk praxis när den blir godkänd, om den nu visar sig ha bra effekt. Vad krävs på kliniker och på sjukhusen för att bedriva kliniska studier? Vill du berätta det kort? Ja, och om nu vi pratar om läkemedelsprövningar, det vill säga oftast läkemedel, nya läkemedel som kommer in, de kommer ju oftast i olika faser. Första fasen är ju en fas 1-studie, det vill säga man tar in kanske en handfull eller tiotal patienter för att testa och se om det är säkert tillräckligt. Och en sån fas tar ju väldigt mycket resurser. För man kan inte inkludera, man kan inte ta in 3-4 patienter samtidigt. Man får ta en patient i taget, vänta och sen nästa. Och det tar väldigt mycket resurser från sjukhuset. Sen så är det ju, kommer man i nästa fas, fas 2 och fas 3. Där behöver vi ju ha en infrastruktur, framför allt mer att idag är det mycket fokus på vårdproduktion i Sverige. Man måste nog, speciellt på universitetssjukhusen, fokusera mer på att forskning och antalet patienter, delaktighet i kliniska studier bör vara lika viktigt som vårdproduktion. Och där är vi inte idag, men jag vet att det är många sjukhus som är på väg att tänka så. Jag ställer frågan till dig, Hans, kring detta med kliniska studier och prövningar. Vi kanske ska ta ett steg tillbaka och lite större perspektiv hur du tänker på situationen idag. Forskningen och utvecklingen går framåt. Det finns otroligt fina nya möjligheter jämfört med bara för ett antal år sedan. Vad gäller tidig diagnostik, utifrån screening, ja, hela kedjan i att ställa tidig diagnos och så vidare, och behandling. Vill du bara först liksom reflektera över det läget lite grann? Ja, men jag kan reflektera. Var står vi, så att säga? Ja, men precis. Och var kommer vi ifrån, tänker jag. Så att vi har ju förmånen då att ha en nationell cancerstrategi i Sverige. Den tillsattes ju då, eller kom till under Reinfeldt-regeringen, och det var socialminister Göran Hägglund bland annat som drev detta. Och varför tog vi fram en nationell cancerstrategi? Jo, för att vi såg att vi har ojämlikheter i Sverige. Vi har en ganska otillgänglig vård faktiskt. Och sen var det då också så att vi vet att vi får en äldre befolkning och fler patienter med cancer, helt enkelt. Och för att möta alla de här utmaningarna så tog man fram den här cancerstrategin. Och den cancerstrategin, den uppdateras årligen i det vi kallar för canceröverenskommelsen mellan regeringen och SKR. Och det innebär då att vi får ett antal uppdrag att utveckla vården i rätt riktning för att skapa en mer jämlik, tillgänglig vård och en vård av god kvalitet som är patientfokuserad. Och med den här överenskommelsen kommer det pengar, och de här pengarna går ut i regionen. Så att cancervården har ju liksom på något sätt haft en förmån att ta del av dels en strategi men också pengar. Och på det sättet så byggdes det upp en nationell cancersamordnare, och det byggdes upp en struktur med 6 regionala cancercentrum. Och det här visade sig vara ett väldigt framgångsrikt, för man når ut då i de olika regionerna. Och huvuddelarna, kan man väl säga, i det här är, som du var inne på, det är prevention, det är tidig upptäckt, men det är behandling och det är hur vi ska arbeta med nya teknologier och så vidare. Så att vi jobbar med alla områden, och här är ju patientinvolveringen jätteviktig. RCC samverkan, man kan säga att det stora uppdraget är att ta fram ta fram kunskapsstöd, kan man säga. Och det är ju kunskapsstöd till vården, men det också ska vara hjälp till patienterna. Och det har man gjort på olika sätt.
Dels så involveras patienterna i processerna i de nationella arbetsgrupperna i att ta fram vårdprogram och så vidare. Men det man framförallt har jobbat med de här åren, det är ju att få göra vården mer tillgänglig med standardiserade vårdförlopp. Ta fram vårdprogram, det finns ett 50-tal nationella vårdprogram idag, vilket då ska säkra att det blir mer jämlik vård. Och vi följer upp vården med kvalitetsregister. För patienterna så har vi jobbat med någonting vi kallar för min vårdplan. Varje patient ska veta vad som ska hända, det ska gå och hämta information och så vidare. Men vi har också arbetat med kontaktsjuksköterskefunktionen för att patienterna ska ha en nära kontakt och kunna få information om levnadsvanor, om behandlingen och så vidare. Och sen finns det också information om till exempel studier, vilka studier pågår och vilken skulle passa mig när jag får min cancer och så vidare. Man har också jobbat med multidisciplinära konferenser för att få ihop olika typer av specialister som diskuterar patienterna. Så att det är bara för att ge några exempel, men patientinvolveringen här blir ju och är ju jätteviktig för att fortsatt utveckla vården. Det var kanske för långt svar. Nej, det var ett bra svar. Det var väldigt mycket där i också. Jag tror vi måste stoppa dig där och så att säga, bena ut lite grann. Mm. Och patientinvolvering nämnde du flera gånger och det vill vi gärna höra mer av. Men också vad det kan vara dels på en nivå på den här strukturella och processnivån, att man tar in patientorganisationer och andra representanter i besluten. Mm. Hur ska det här se ut? Och du nämnde ett antal saker som kontaktsjuksköterska, som är en kontakt in i vården, min vårdplan, som man har någonting att hålla sig i när man kanske är i behandlingssituation, att man under en längre tid får en behandling, till exempel under cancer, och när man skrivs ut, vad händer då? Men jag tänker att vi stannar där och kommer också tillbaka för mig som enskild patient, ja, att vi kommer till den. Men jag vill gärna bjuda in Anna Linnér, om du inledningsvis, vi går tillbaka till kliniska studier och forskning. Du får säga lite mer kring hur ni arbetar och hur ni tänker, dels GSK men också hur fler läkemedelsföretag som har den ambitionen att verkligen jobba nära hälsovården och patienterna. Nej, men jag tänker dels som medicinskt ansvarig men också som läkare så arbetar vi ju hela tiden med patienten i fokus. Och det är klart att det, alltså från ett företags synvinkel så är det otroligt värdefullt, stimulerande att följa ett läkemedel från frö till, från ax till limpa och se resultat av år av ansträngning och forskning. Så att, och det sagt så ger det ju fantastiska möjligheter både för patienter men också för vården och för Sverige stort. Så att jag tycker det är, mycket har ju sagts här, men om jag ska lyfta de här olika perspektiven så ser jag alltså patientnyttan eller möjligheten, den är ju central. Alltså patienter får ju genom kliniska prövningar och studier då möjlighet till ny innovativ behandling i tidigt skede. Och det ger ju förhoppningsvis möjligheter, det får man ju se utifrån hur studien går, men möjlighet till förbättrad livskvalitet och överlevnad och så vidare. Sen kan man ju se på ett större perspektiv för patienten, man är ju med om någonting större. Alltså förhoppningsvis så leder ju det här till ett godkänt läkemedel och då med potential att nå ut till fler patienter. Och det ska väl sägas att en klinisk prövning är ju en förutsättning eller ett fundament för att vi ska få ett godkänt läkemedel i slutändan. Så det är ju en del. Sen nyttan för klinikerna och för vården, jag menar, vi har ju varit inne på det och Ellen har sagt det, men alltså utveckling, kompetens, ökning, att bygga en erfarenhetsbank och att sen när man då väl kanske har fått ett godkänt läkemedel fortsätta bygga på den erfarenheten. Så att fortbildningen där för vården, och sen vill jag bara lyfta för Sverige stort, för jag tycker att det är en viktig fråga och det är ju väldigt väl definierat, precis som du var inne på också Hans, men i regeringens nationella life science-strategi så finns det ju uttalad målsättning att vi ska öka antalet kliniska prövningar inom alla områden och även jättefina initiativ på regional nivå. Så att, och jag tror att får vi den erfarenheten i Sverige att ha haft studierna här så har vi också kompetent personal med erfarenhet som, och det får betydelse när sedan myndigheten ska utvärdera ett läkemedel för introduktion och prissättning och så vidare. Så att, sammanfattningsvis så är det ju
fantastiska möjligheter på flera olika områden. Och det låter kanske klyschigt, men det vi gör idag med dagens forskning, det får ju betydelse för framtidens behandling. Så att här och nu, innovation, forskning gör att vi bygger för framtiden, och det tycker jag är så viktigt att lyfta. Får jag bara lägga till där också att internationellt så har ju Sverige en väldigt god renommé kring när vi driver kliniska studier i Sverige, så vet de flesta att kvaliteten är top notch. De får verkligen väldigt bra data för att kunna utvärdera och analysera. Så jag tror att de flesta av läkemedelsbolagen vill ha Sverige, även om Sverige är ett väldigt litet land i jämförelse med andra länder, så vill de att någon av sajterna i Sverige ska vara med i studien. Mm. Men tyvärr så är ju kostnaden att bedriva en klinisk studie i Sverige väldigt hög jämfört med andra länder. Men å andra sidan så får de ju också hög kvalitet. Precis, nej, men det är jag helt enig med. Och det ska ju lyftas att Sverige har ju, vi har ju förutsättningar. Dels har vi en fantastisk innovationskraft. Vi har otroligt kompetent personal. Men sen så får man vara medveten om att det är en väldigt hård internationell konkurrens såklart. Och det är ju flera aspekter som är viktiga där, parametrar för att vi ska kunna attrahera fler studier till Sverige. Men det kanske är en senare fråga. Det är flera frågeställningar här, och vi kommer in på flera viktiga spår gällande både förutsättningarna i Sverige som är goda och också som vad som gör att man som företag och i dialog med hälso- och sjukvården och väljer att bedriva forskning, både grundforskning och klinisk forskning, till exempel i Sverige, vilket ju är det mesta bra för oss som bor här. Jag tänker att Alexandra, vi vill gärna höra din syn på, och då vill jag också gå lite grann ett steg tillbaka till grundfrågeställningen här idag egentligen. Hur kan jag, och du som då representerar patientorganisationer och med många medlemmar som har sina egna, alla olika individuella erfarenheter av att få ett cancerbesked och vad det innebär med chock. Sen vi börjar egentligen där, tänker jag fråga till dig. Vad är viktigt för att kunna bli en involverad, engagerad och informerad person i den chocksituationen som det först innebär? Men absolut. Alltså när man väl får ett cancerbesked så finns det som ingen enkel beskrivning hur man reagerar. Jag brukar så tänka att det finns ju lika många reaktioner som det finns individer. Och till exempel kan man ju in i det här med förnekelse, det blir chock kanske för en del och så vidare. Och man må ju tänka att när man är i den fasen så är det ju inte så lätt att ta till sig informationen. Och vi har ju en tendens att vi stänger av egentligen så fort vi hör ordet cancer, även om vi kanske har misstänkt att det är något allvarligt det rör sig om. Och därför är det ju väldigt viktigt att informationen ges individuellt. Det kan ju röra sig om att man behöver dela upp informationen. Det kan vara så att man behöver ge den både före, under och efter. Vanligtvis så är det så. Men också att den ges skriftligt. Och jag tänker väldigt mycket på att det är så otroligt viktigt att man ger information om sjukdom och liksom besked kring behandlingens gång när patienten har med sig någon. För vi vet ju hur tydligt det är att fyra öron hör betydligt bättre än två. Men sen så vet vi också att det är så att alla har ingen nära att ta med sig. Och här kommer kontaktsjuksköterskans jätteviktiga roll in. Att kanske vara med och delta till exempel läkarsamtalet och sen kunna vara ett bollplank. Jag vill ju bara spinna vidare lite grann på Hans Hägglund här. Han berättade lite grann om min vårdplan. Vi har ju sett att RCC har haft storartade planer med min vårdplan. Och där ska ju all information samlas till patienten. Jag vet att ni diskuterade det igår också på seminariet. Men jag vill kanske vara lite provocerande här och säga att vi kanske bör skämmas lite grann här. För att det här arbetet började redan 2014 eller ännu tidigare. Men jag började engagera mig 2014 och diskutera den här frågan hejvilt. Men vi är inne på 2022. Alla patienter som vill har ju inte tillgång till min vårdplan. Och det här gör ju att det hänger otroligt mycket på vem jag möter i vården, hur mitt informationsbehov är tillgodosett. Hade man haft min vårdplan så hade det ju varit mer, alltså, lika runt i landet när man ger information och vilken information man ger.
Så det här är ju ett jätteviktigt verktyg att faktiskt få bukt med att kunna erbjuda alla. Och sen kan man väl tycka att det kan bli lite extra pinsamt när det var ett önskemål från patientrörelsen att vi inte har det än. Jag vill bara spinna vidare lite grann också det här med information kring studier. Är man som patient intresserad av att delta i en studie så kräver det idag tyvärr så att man har koll. För vi kan tyvärr inte som patient idag räkna med att vårdpersonal har koll på vilka studier som erbjuds. Och det är jättekonstigt att det ska vara så. Vi har ju till exempel den här databasen cancerstudier i Sverige som Hans kommer berätta lite mer om, och den utvecklas ju för fullt. Problemet har varit att den inte varit tillräckligt uppdaterad. Vi vet också att informationen runt ute på sjukhus till den som är verksam personal, liksom hur informationen kring studier som finns runt om i landet, det ser väldigt, väldigt olika ut. En del har forskningssjuksköterskor på MDK medan andra inte har det. Jag menar, det finns en lång lista hur vi kan göra belysa den här problematiken kring informationsflöden. Jag ska inte gå in på det, men alltså, vet inte ens personalen vilka studier som bedrivs runt om i landet, så kan vi ju inte räkna med att patienten ska göra det. Och det ska inte ens vara patientens uppdrag att hålla koll på det, men tyvärr är det så idag. Jag är jätteglad att vi har med oss Anna till exempel idag från GSK. Men vi vet ju också att nu börjar det ju vara så att vi frångår de här diagnosstuprören allt mer och mer, och liksom behandlingar och studier börjar utgå från tumöruppbyggnad och mutationer. Och då blir det ju ännu viktigare att informationsflödet mellan sjukhus och diagnosgrupper faktiskt fungerar. Och det här måste vi satsa på och få det att funka. Och jag kan låta lite negativ, och särskilt tänk, du Peter sa att vi skulle hålla uppe hoppet och liksom så där. Men det är ju så att studier i sig är ju hopp för oss. Alltså forskning är ju hopp, och det är ju liksom som vi var inne på, det är ju vår framtid. Och den måste få vara jämlik. Det är bara så. Och den jämlika hoppet har vi inte idag, tyvärr. Du lyfter ju ett antal nyckelfrågor här. Tillgång till jämlik vård oavsett var man bor. Vi har pratat, det kom upp lite tidigare också. Att det inte bara är de som bor helt nära universitetssjukhusen, där den behandlande läkare och sjuksköterskan kanske redan är involverad i studier och känner till då pågående kliniska studier. Men är det någon som har svar på den? Om man som individpatient vill veta vilka kliniska studier som pågår i Sverige, och man kanske anar att man ställer frågan och inte riktigt får bra svar. Var finns det ställen man kan söka själv? Mm. Titta på dig, Hans. Precis, ja, det finns det. Ja. Det är ju den här databasen då, Cancerstudier i Sverige. Men jag vill komma tillbaka. Cancerstudier i Sverige. Ja. Ja. Men jag vill komma tillbaka lite grann till vi har byggt en plattform och vi har skapat en mycket mer tillgänglig och jämlik cancervård idag än vad vi hade för 10 år sedan. Men sen är det bra, tycker jag, att Alexandra och patientföreningarna sätter fortsatt press, för att nu det finns flera delar vi behöver utveckla, och vi behöver skruva på de här delarna för att komma vidare. Vi behöver vara nära vården. Vi behöver samverka med andra sektorer, inte minst med patienterna. Den här utvecklingen ska vi göra tillsammans. Du har helt rätt när du säger att vi borde ha kommit längre när det gäller min vårdplan. Vi har kommit en bit på väg. I den här veckan har vi anställt en nationell samordnare som bara ska jobba med den här frågan för att det ska gå snabbare och vi ska få ut det här. Jag tänker på kontaktsjuksköterskerollen som är oerhört viktig, och hur mycket mer och fler viktiga arbetsuppgifter kontaktsjuksköterskan har idag. Allt från att informera om levnadsvanor till rehabilitering, biverkningar etc. Så är ju det en funktion som vi skulle vilja se att vården och regionerna satsar mycket mer på. Det som vi kan förebygga väldigt mycket genom att ha en välinformerad patient. Och vi ska också lyssna på patienterna på ett bättre sätt. Och det gör vi genom att använda patientrapporterade mått till exempel. Och då kräver det att vi tar tillvara på den informationen som kommer in. För att efter eller även under en behandling, och framförallt efter, så är det ju vid ganska få tillfällen man har kontakt med sjukhuset eller sjukvården. Den stora delen är man ju faktiskt hemma och ganska ensam. Och sen ska man då ha tillgång till
till den nära vården och så vidare. Men om vi nu då har tillgång till de patientrapporterade måtten, då kan ju sjukvården tidigt reagera på om det är någonting som inte stämmer till exempel. Eller om det är ett återfall på gång. Och då, ju tidigare vi upptäcker det, desto större chans har vi att åtgärda, förbättra livskvaliteten och förhindra komplikationer och så vidare. Så att vi fortsätter och utvecklar, men behöver göra det tillsammans. Och sen får man ha respekt för det. Cancervården har blivit komplex och det är väldigt mycket gott i det, för att vi har nya läkemedel, vi har ny diagnostik och vi har möjligheter liksom att bota ännu fler. Idag, ska vi komma ihåg, överlever 70% av alla vuxna, 85% av alla barn, och det blir, överlevnaden ökar. Och det är bra att den gör det, men det vi inte får glömma då, det är att patienterna ska inte bara överleva utan även leva, och det är där vi kan fortsätta, tycker jag, och måste utveckla de delarna tillsammans. Mm. Och där kan vi väl bara konstatera, det är ju fantastiska överlevnadssiffror. Om man nu ska vara lite hoppingivande, så ska vi absolut också diskutera vidare kring det som fortsatt behöver göras ännu bättre. Men den här visionen, vi hade uppe det i seminarium häromdagen bara under cancerveckan, här fokuspatient, att den här visionen att cancer ska bli en botbar och kanske då kronisk sjukdom när man lever ett långt och bra liv, eventuellt med fortsatt medicinering för att förebygga återfall och eller biverkningar som man behöver hantera, men man kan må väldigt bra. Mm. Från en dödlig diagnos till en botbar sjukdom. Den visionen är ju faktiskt mer närliggande nu än med all ny forskning som kommer. Men mer komplext visst, och det innebär ju utmaningar, nya möjligheter också, utmaningar för både sjukvården och för de patienter, de individer som känner att man vill, och man vill förstå och vara delaktig och verkligen måna om att räcka upp handen om det finns någon studie som kan vara aktuell. Anna, vill du kommentera lite grann hur ni som forskande läkemedelsföretag jobbar, vad du ser och vad ni kan göra ännu mer? Den här cancerstudie.se, det är en sajt där man kan söka själv, men utifrån den, hur jobbar ni? Jag tänker, det är väldigt många intressanta kommentarer här från vår sida. Så jag kommer tillbaka lite på det här till hur vi kan öka antalet till Sverige. För det är ju liksom någon sorts, det gäller ju generellt för alla forskande läkemedelsbolag. Och bara väldigt kort, när man som företag väljer land för att bedriva en studie, då tittar man ju på olika parametrar. Det vill säga till exempel om det finns kliniskt kompetent personal, om det finns tillräckligt patientunderlag, hur snabbt man kan få informationen och också då hur väl man har i tidigare kliniska prövningar bidragit med patienter som man har lovat. Och sen att förstås, som du var inne på, LM, vilken kvalitet och inom liksom givna tidsramar. Men där finns det ju, alltså snabbheten skulle jag vilja säga är en väldigt viktig faktor. För att om vi snabbare kan få rätt patientunderlag, så kan vi ju också säga att Sverige har patienter, vi har patienter och vi kan delta. Så att det är en viktig faktor, och där tror jag. Och det är väldigt också tydligt beskrivet i Läkemedelsindustriföreningens handlingsplan. Alltså vad finns det för förbättringsmöjligheter? Och det är några delar, de är inte omöjliga att adressera. Det ena är att förbättra och förenkla regelverk och godkännande processer. Man kan till exempel titta på nationell koordinator för den processen. Men det är ju liksom tekniska saker. Den andra biten är ju att öka och förbättra förutsättningarna för sjukvården att kunna bedriva studier. Inga konstigheter. Men det kan vara svårt att liksom knyta ihop det. Och den tredje biten är en förbättrad samverkan mellan myndighet, vård och industri. Alltså att skapa en gemensam agenda. Och det såg jag senast häromdagen, ett jättefint, det är inte ett initiativ utan det är en portal, en webbportal på EU-nivå där man har en ny EU-förordning och en gemensam webbportal där man har ambition att driva in både akademin och myndigheter och industrin för att liksom synkronisera och ena. Så att för mig är det finns otroliga förutsättningar. Jag tror att det finns också, alltså kan vi samverka och adressera de här förbättringspotentialerna, så kommer vi kunna se en ljus framtid i Sverige avseende att få hit studierna. Men det är hård konkurrens, det ska man ju vara medveten om. Mm. Får jag komma in där, Peter? Självklart. Ja. Fokuspatient har ju ett antal internationella samarbeten, inte minst. Och där jag själv har deltagit i någonting som heter
Cardiovascular Trials Forum, som vanligtvis när man kunde åka till Washington så var det där. Annars har det varit digitalt forum i 2 år. Och det finns ju liknande naturligtvis för cancer och andra typer av diagnoser också. Men för oss i Fokus Patient så är det ju jätteviktigt att vi faktiskt delar kunskap om vad som händer i världen. Och det här nya EU-initiativet som Anna nämner, det är ju någonting som vi också är involverade i via våra partnerorganisationer då, på Europanivå inte minst. Så att tanken är ju att vi också vill bidra till att fler patienter ska bli medvetna om möjligheten just att delta i kliniska studier av olika slag. Och om man går in på vår sajt och tittar så finns det en upplysning faktiskt inom varje diagnosområde vad kliniska studier är. Och att man kan gå in också på den här sajten kliniskastudier.se och se vad som pågår i Sverige. Och det tycker ju vi är jätteviktigt. Det är därför vi tar upp frågan även här idag. Att få patienter mer delaktiga i det här. För att utan dem så får vi ju inga nya behandlingar helt enkelt. Eller utan oss ska jag säga. För att hela idén också med fokuspatient är ju att alla kan faktiskt bli patienter någon gång. Och då ser man också värdet av att det finns nya och innovativa behandlingar som vi alla på något sätt vill ta del av. Även om de inte finns nu så kan vi också bidra till att andra får det bättre framöver om vi deltar i såna här studier. Så att det här är otroligt viktigt för oss alla. Jag tänker, om jag bara får komma in ytterligare där med en fråga till dig Hans. Alltså, den här cancerstrategin som också har kommit på EU-nivå och som ska implementeras då i Sverige. Det måste ju också vara otroligt viktigt att vi synkar här nu då. Inte minst med den här nya portalen jag tänker just. Men hur tänker ni där till exempel? Ja, alltså, vi har, alltså den kom ju då för 1 år sedan drygt, den europeiska cancerplanen. Det har ju varit väldigt positivt och vi vet att nu under, eller EU satsar på att bli en stark hälsounion. Och det här har förstärkts under covid-pandemin. Här har man verkligen sett behovet av att samarbeta för att utveckla vaccin till exempel. Men också för att vi ska kunna röra oss, fortsatt röra oss mellan länder och så vidare. Men, så det har gett en kick för att utveckla cancervården. Och den europeiska planen, den är faktiskt väldigt lik den svenska. Det är samma huvudområden som är i fokus. Sen bygger den också på ett antal som de kallar för flaggskeppsinitiativ och det är väldigt mycket pengar också som finns att tillgå i fortsatt utveckling då inom ramen för EUs hälsoprogram. Det är 4 miljarder euro under ett antal år och här ser jag en möjlighet för Sverige att kliva fram och ta del av de här resurserna för att vara med och fortsätta utveckla vården i Sverige, men också att dela med sig av erfarenheter, men inte minst ta hem erfarenheter från andra länder. Vi kan verkligen lära oss av varandra. Sen har man varit lite tydligare i den europeiska cancerplanen jämfört med den svenska. Man har satt upp vissa mål att 90% av patienterna i ett land ska ha tillgång till ett comprehensive cancer center till exempel. Att nu tror jag siffran är 90% också, att ska ha tillgång till ett screeningprogram. Och det här tycker jag är bra när man blir så tydlig, så att, för då har man verkligen ett mål att arbeta mot. Så att sammanfattningsvis, så den europeiska cancerplanen, vi uppfyller de flesta ändå, så att säga, målen eller insatserna i Sverige idag. Men vi kommer ju att samarbeta mer tror jag, på europeisk nivå och inte minst kring forskning och innovation där många av de här resurserna kommer kunna användas. Och vad har vi för chanser där då kort? Sverige, vi har redan sagt att, och Anna nämnde och andra nämnde att vi har goda förutsättningar för forskning. Så du ser möjligheter att både dela med oss av kunskap men också ta hem viss forskning som kan komma direkt patienter till gang. För det är ju det många av våra lyssnare och tittare
kanske tänker själva, hur gagnar en sån plan på europeisk nivå mig? Mm. Och ganska så snart eller nu, för att man kanske har en diagnos här och nu eller ens anhörig har. Ja, delvis finns ju då möjligheten att söka pengar, att bygga starka nätverk och så vidare. Mm. Men det är klart att vi det har ju sagts redan, vi har en fin tradition av att bedriva studier i Sverige. Vi har framstående forskare, vi har förebilder inom området. Men vi har också utmaningar, och det som jag ser det är att forskningen måste bli, jag tror att Elham var inne på det, en naturlig del av den kliniska vardagen för en läkare eller sköterska. Det ska vara lika så att säga, lätt att gå till mottagningen eller göra en operation som att bedriva studier. Det här måste vara, det måste ges tid för det. Det måste vara meriterande, och vi måste se till att vi har kvar våra förebilder. Men det här ligger ju på, tänker jag, det ligger på, det är på en politisk nivå, men det är också på region och hälso- och sjukvårdsdirektörsnivå att kommunicera till sjukhusen och sjukhusdirektörerna att forskning är viktigt. Det här måste ni avsätta resurser till. Vi måste, samtidigt som vi måste veta vad vi producerar och hålla våra budget givetvis, så måste det här vara en del i att vi måste också kunna mäta forskningen på det sättet att det blir en naturlig del och meriterande, och att vi kan jämföra oss med varandra i Sverige och utanför Sverige, och på så sätt bygga upp en starkare forskning helt enkelt. Fler forskande läkare och sköterskor tror jag. Och sen behöver man givetvis använda ny teknik också så att säga, kunna ha patienter inkluderade som bor en bit från sjukhuset eller långt från sjukhuset. Och idag med ny teknik så tror jag att vi kan också förändra vår syn på hur vi bedriver forskning faktiskt, och underlätta mycket mer, och dessutom utveckla då och informationen kring vilka studier som, det här måste vara små justeringar för att göra det tillgängligt för patienter, vilka studier som finns så att säga. Och inte bara i Sverige, även i Norden och kanske i Europa, för att vi kanske inte kan ha alla studier i Sverige, och då kan vi behöva åka till ett annat land, eller tvärtom, vi kan ta in invånare från EU och ha dem inkluderade i studier i Sverige och bedriva det här med inte minst med nya tekniker. Så det finns nog mycket att göra där. Det finns goda förutsättningar. Var det Anna som ville kommentera? Nej, men jag håller helt med att det finns goda förutsättningar, och det finns ju väldigt fina initiativ också från Läkemedelsverket med detta med, som du var inne på, med virtuella prövningar, där man kan försöka skapa en mer jämlik möjlighet till att få ta del av våra kliniska studier. Och också detta som du var inne på med och LM också med, alltså gå från produktion till att faktiskt värdesätta forskning och få in det som nästan som ett DNA på våra kliniker, att det här är en del av vårt, det finns i vår strategi, eller det sitter i väggarna, det skulle man ju önska. Så LM, vill du bara kommentera så här då, när det fungerar väl, utifrån att det sägs så här, för att det ska bli tillgängligt för patienter att ta del av och kanske vara med i en klinisk studie, få tillgång till nya mediciner och oavsett bostadsort då, i princip idealiskt. De goda exemplen, hur fungerar det väl? Är det att det finns då en tydlighet, till exempel att sjuksköterskor och läkare på klinikerna har det här som en viktig del, att forskning är en viktig del och det är meriterande, någonting som uppmärksammas, som man känner sig motiverad, och det är en viktig del av arbetet. Ja, och mycket handlar om ledarskap. Det handlar väldigt mycket om ledarskap, hur den kliniken leds och hur man värdesätter just kliniska studier generellt. Det behöver inte vara kliniska prövningar. Mycket handlar om att planera rätt. Jag säger inte att bara för att en patient tackar nej och var delaktig i en studie, för det har alla patienter rätt till. Alla patienter har rätt att tacka nej att delta i studier. Och bara för det ska de inte få sämre vård, det ska vi komma ihåg. Men jag tycker ändå att vi i Sverige kunde vara mycket mer effektivare än vad vi är idag för att få in patienterna i diverse olika studier.
Jag hade lite andra kommentarer här också. Det här med EU-projekten, de är ju jättevärdefulla. Jag har själv delaktig i flera sådana. Och jag måste bara säga, man lär sig oerhört mycket. Vi är ju ett techland, verkligen. Så, men vi är ju lite långsamma inom vården. Det måste jag erkänna att vi är jämfört med andra länder. Så till den här tillsammans att lära sig hur de jobbar, exempelvis i Erasmus eller i Charité som är i Berlin och i Holland. De är väldigt likvärdiga som oss. Hur de jobbar effektivt och hur de använder teknologin. Och då är deras techbolag väldigt eftersatta. Och så kommer svenska techbolag in i det här samarbetet. Och det blir fantastiskt. Så jag har bara jättepositiva erfarenheter med EU-samarbeten. Och så vill jag säga att den här nya EU-förordningen har gjort också att nu när man ska ansöka till den europeiska läkemedelsverket för att starta en studie som har med läkemedel eller medicinteknisk produkt att göra. I den ansökan nu så måste man ange om patientorganisationen är delaktig, om ja, hur och vem är representant. Och det tror jag är nyckeln till att få mer information. Att man sprider informationen om just den studien i olika patientorganisationer framför allt. Faktiskt. Och sen så databas för kliniska studier. Jag håller helt med att våra kollegor känner inte till exakt vad som pågår. Och det beror ju oftast på att man har inte tid att gå in och klicka en klick till. Det är det handlar om. Och då måste vi se till att då måste sjukhusen, strukturer, det ska finnas instrument för folk som jobbar inom vården att få möjlighet att få informationen. Så ja, vi kan bli bättre. Allt görs väldigt bra, men vi kan bli ännu bättre. Jag vill bara spinna vidare på det du säger lite grann där om det är okej. Vi pratar väldigt mycket om att involvera patienter i studier, men först och främst måste vi ha studier att kunna involvera dem i. Och vi i patientrörelsen ser ju ganska oroande ut på den här utvecklingen att svensk cancerforskning tappar mark, så vi kanske ska hålla benhårt i de här europeiska initiativen och lära oss mycket mer av dem. Det är ju jätteoroande att vi har fler läkare och sjuksköterskor än någonsin. Ändå så träffar de färre och färre patienter. Ändå så pågår det mindre forskning än tidigare. Och vi ser rapport efter rapport trilla in som belyser hur svensk cancerforskning tappar mark. Och någonstans så kan man bli, men hur många rapporter ska vi behöva se som belyser samma sak innan vi börjar faktiskt ta tag i kärnproblemen? Alltså vi vet, vi kan ju säga här, det är inte lönsamt att forska. Det är ett sätt egentligen att sabba sin utveckling lönemässigt i alla fall, kan man ju säga. Sen kanske själsligt är det kanske fantastiskt skönt. Men vi har ju inte heller infrastrukturerna för att bedriva en god forskning. Vi måste våga prata i de termerna. Och Elham var inne lite grann på det. Vi har en mer produktionsbaserad vård än någonsin. Vi måste ju ändra liksom synen på vården och vårdens uppgifter. Och vi måste ju alla ta vårt ansvar, det är alla instanser, det är SKR. Vi kan inte säga att det är regionerna som ska göra allt heller, utan det är alla, det är akademin, SKR, regeringen. Vi alla måste ta ansvar och värna om den svenska cancerforskningen. För vi kan inte sitta och titta på när vi liksom tappar i rank här. Så vi måste ta vårt ansvar. Och jag tänker väldigt mycket på en forskare, jag vill bara citera honom, han var så klockren när han sa det. Att det inte är lojalt att forska idag. Jag tycker det är så sjukt när man hör det. Men han syftade då på att tar man tjänstledigt och forskar idag, så lämnar man sina arbetskamrater och sin arbetsgivare med en enorm arbetsbelastning. Det är ju helt galet. Och vi från patientrörelserna anser ju att det ska vara ett krav att forska. Inte tvärtom. Så att för att kunna diskutera att vi ska involvera patienter i studier måste vi först och främst ha studier att kunna involvera dem i. Så vi måste ju öka forskningsmiljön, göra den mycket, mycket bättre än den är idag. Absolut, och du tar ju upp ett antal tillbaks till det att det måste vara fler aktörer här för att det här ska fungera. Hans, vill du kommentera? Det var ju några frågor här som direkt adresserar det du driver till vardags på nationell nivå, man säger. Ja, nej, men jag vill bara reflektera kring alla de här kloka inspelen med som vi
vi måste liksom fånga upp dem också. Vi kan ju säga det här, vi har sagt det nu i många år, men vem fångar upp det faktum att det behövs ett bra chefledarskap, att vi behöver en organisation för att kunna bedriva forskning och vi behöver en kulturförändring. Jag menar, nu måste våra beslutsfattare och politiker lyssna så att det här blir verkstad, tänker jag. Men sen är sjukvården, alltså sjukvården har ju levt i sin egen bubbla så länge och vi har skapat alla olika typer av öar. Och för jämför man till exempel med banksektorn, vem av er går på banken idag? Och hade vi sagt det för 5-10 år sedan, då hade det varit helt omöjligt att inte springa till banken. Och vem hade trott att vi skulle ha hela skivsamlingen i den här lilla telefonen för några år sedan? Vet du, hade man blivit välteslagd, va? Och därför behöver sjukvården också fundera liksom i nya samarbeten. Är det med gamingindustrin, är det med bilindustrin, är det med militären? Och vi måste tänka nytt, vi måste tänka innovativt, vi måste tänka större och samlas kring de här frågorna och gemensamt utveckla vården. För att hälso- och sjukvården, den berör oss alla och vi vill alla ha en vård som är god och vi vill alla känna oss väl omhändertagna och få de senaste läkemedlen och så vidare. Och det här behöver inte bli dyrare. Jag menar, får vi rätt behandling från början, då får vi färre biverkningar och så sparar vi in på sjukskrivningar och vi återgår i arbete. Så att här behöver vi tänka större också än att titta på den enskilda budgeten på kliniken A på sjukhuset B. Det behöver man också fundera över. Att ja, det kanske är väldigt dyrt att stoppa in den här nya medicintekniska produkten. Men någon annanstans sparar in enormt mycket pengar. Och här behöver vi också fundera med våra kloka ekonomer, att samhällsekonomer, nationalekonomer, att liksom se helheten. Och det tänker jag är någonting som vi försöker jobba med, det vi kallar för nollvision och som vi har fått stöd från Vinnova för att jobba vidare med. Och ett exempel där då är, vi har fokuserat på lungcancer och det vi försöker nu driva för att det inte ska ta lika lång tid och implementera screening för lungcancer som du har gjort för tjock- och ändtarmscancer. Det var ju så att man gjorde, det började man med i Stockholm 2008, det har inte rullat ut i Sverige än. Man kan alltid säga att vi har gjort studier, vi har gjort det här kontrollerat och strukturerat och bra och så vidare. Men ingen av oss förstår ju varför inte, om man bodde utanför Stockholm, inte fick ta del av det här på 15 eller 20 år eller vad det var. Nu är det lungcancer som vi måste få in. Nu måste vi visa att det här kan, lungcancerscreening, det här kan vi göra snabbare, det här kan vi göra bättre, det här kan vi göra effektivare. Men det gör vi bara tillsammans. Socialstyrelsen kan inte sitta i sitt lilla rör och lungcancerföreningen i ett annat. Utan nu går man tillsammans och så jobbar man med en fråga och så gör man det strukturerat, fokuserat och driver det framåt på ett effektivt sätt. Då får vi en bra cancervård. Och man kan väl betona också, för du nämner pengar flera gånger och då kan säkert enskild lyssnare tänka så här att ja men ja då, och de här sjukvårdsbudgeterna på hög nivå, men precis där är det ju otroligt viktigt också att tänka helhet utifrån insatser som görs i screening och forskning, klinisk forskning och allt annat. Det leder ju till fler friska patienter som lever vidare och inte minst livskvalitet och fortsatt levnad, men också bidrar till samhället och samhällsekonomi för all del i att kunna gå tillbaka till arbete och leva det liv man vill leva. Tiden går mot, vi har en 6 minuter kvar och jag skulle gärna, det är så många frågor som har kommit upp här som känns angelägna, knyta tillbaka lite grann tillbaka till grundfrågeställningarna. Hur kan jag som patient vara involverad? Hur kan jag hålla mig uppdaterad och var kan jag ta reda på mer? Patientorganisationerna, ett antal sajter och aktörer har vi redan hört här idag. Men jag skulle vilja gå varvet runt och ni kan kommentera på den eller om det är någonting annat som ni gärna vill känna som är brännande nu den sista stunden vi har tillsammans här. Alexandra, vill du kommentera lite? Ja, men självklart. Jag tänker väldigt mycket på det här att vi hela tiden förutsätter att patienten ska gå in och läsa och liksom vi förutsätter att patienten ska vilja vara så påläst. Vi har ju faktiskt patienter som inte vill det och man ska ju faktiskt inte behöva, utan man ska ju få informationen
den man behöver. Och liksom man ska ju kunna räkna med att min onkolog i Umeå vet lika väl vad som händer i Lund på studiefronten. Det ska jag bara kunna räkna med. Men tyvärr är det ju inte så idag. Så jag tycker också att vården har ett stort ansvar att faktiskt informera patienten om var man kan söka information. Och vi kan inte heller räkna med att det är patientorganisationer som ska kunna driva den här frågan, utan det får faktiskt vården axla. Sen vill jag bara kontra lite grann att jag ser en jättebra kommentar i chatten att vården är ju till för patienten. Och jag tycker att det är så starkt, för det är ju egentligen det är inte för liksom... Egentligen är inte vården för våra politiker. Vi har regionpolitiker som bestämmer om vården som egentligen kanske inte har någon erfarenhet av vårdfrågor överhuvudtaget och så vidare. Så att vi måste, alla instanser måste ligga på hela tiden, ha patientens fokus. Och jag tycker att vi verkligen har haft det idag i den här diskussionen. Det var jättehärligt att se. Jag vill ju bara trycka på än en gång att vi som patienter har ju faktiskt inte möjlighet att vänta. Vi kan ju som sagt inte vänta på de här rapporterna som visar samma sak. För våra studier i sig tar lång tid och det måste de göra för att hålla en god kvalitet och så vidare. Men vi vill ju att förutsättningarna för forskning och informationsspridning inte ska vara problemet. I alla fall inte i Sverige och inte idag. Så det vill vara mitt medskick att alla instanser måste ta sitt ansvar. Tack Alexandra. Vad säger du Anna? Nej, men jag är helt enig med dig Alexandra och jag hör din frustration. Det vi gör från vårt håll, det är ju förstås att genom olika samarbets med LIF och enskilt som borde också försöka få hit fler studier. Men som jag har varit inne på så finns det en rad saker som kan förbättras där. Men samtidigt måste man ju vara... Jag tycker vi ska vara positiva i det att det finns förutsättningar. Det är bara det att de måste liksom... förbättras och vi måste samverka över akademi, myndighet och industri, så tror jag faktiskt att det kommer att vända. Elham, vad säger du angående, ja, du får gärna kommentera på det som du känner som mest brännande just nu. Ja, men jag kan bara säga att jag hör och jag brinner för den här frågan. Patientdelaktighet är jätteviktig. Vad vi har gjort på Karolinska, det är att vi har tagit fram en databas över kliniska studier. Den kommer vi snart inom några veckor här lansera så att den finns på vår externa hemsida så att patienterna kan se vilka studier som ska passa för deras diagnos oavsett om det är cancer eller inte. Den tror jag kommer bidra och vi kommer skicka den här länken även när man får kallelse hemskickad till sig så att man kan få tillgång till den länken. Sen när det gäller jämlik vård, när det är kliniska studier, jag måste säga att jag är väldigt stolt över att vara en av de första prövare som kommer att starta en studie som heter decentralisering. Det vill säga patienter med en viss mutation oavsett i Sverige, om de har den mutationen så kan de kontakta oss och vara med i den här studien. Och studien drivs då helt och hållet bara från Karolinska som site. Men självklart i samarbete med några mobila team. Det tror jag är nog framtiden för att försöka ge mer jämlik klinisk studiedelaktighet bland våra cancerpatienter. Tack Elham, och det är ju en av utmaningarna i att med smala diagnoser och personer, ja, ett fåtal personer att identifiera, hitta dem. Så remote studier på distans och den typen av databaser. Jag vill uppmuntra att ni kika på de seminarier som har varit under veckan. Fokuspatient har haft 4 seminarier på tema cancer med lite olika olika talare och olika teman varje dag. Och de görs tillgängliga senare i eftermiddag på Fokus patient hemsida så att ni kan titta där. Hans, har du någon sista väldigt kort kommentar? Väldigt kort. Då vill jag bara säga att jag tyckte det var jättefint. Vården är givetvis till för våra patienter och det är tillsammans med våra patienter och närstående. Vi får inte glömma bort närstående. Det är tillsammans med patienter och närstående vi fortsätter att utveckla vården och sen får vi skruva på de olika frågorna och försöka göra det här på ett strukturerat sätt. Och där är RCC en väldigt bra organisation tycker jag för att göra det. Sen kan man behöva lite innovativa knuffar ibland utifrån
för att få lite fart på saker och ting. Men jag ser väldigt positivt på att komma ihåg hur bra cancervård vi har i Sverige. Men vi kan göra den ännu lite bättre och det ska vi göra tillsammans. Vi kan göra den ännu lite bättre och det ska vi göra tillsammans. Det var ett bra slutord. Tack för idag och tack Pernilla också. Ja, men tack så mycket Petra och alla ni som har medverkat och alla ni som har deltagit den här veckan. Vi är väldigt stolta och glada på Fokus Patient att så många har valt att vara med. Och jag kan också komplettera Petra och säga det att det kommer att ligga de här filmerna, inspelningarna på Fokus Patient YouTube-kanal. Och alla ni som har anmält er kommer också få en direkt länk till de här seminarierna. Och vi ska också tacka våra sponsorer återigen. Rovac och GSK och en blogg om mun- och halscancer som har valt att vara aktiva och hjälpa oss att genomföra den här veckan. Stort tack till er allihop. Vi ses igen.